Lila vaknade tidigt när himlen fortfarande var mörk. Hon låg tyst i sin smala säng på barnhemmet. I rummet sov 10 andra barn, men Lila låg redan vaken. Hon hörde vinden utanför, hur den blåste från hamnen genom de gamla fönstren. Barnhemmet luktade alltid damm och gammal soppa. Varje dag var likadan. Lila visste när maten serverades, när hon skulle tvätta händerna och när det var dags att sova. En morgon kom föreståndarinnan in i rummet ovanligt tidigt med snabba steg. Hon kallade på Lila. Kom Lila, klä på dig och följ med mig nu. Lila blev nervös men vågade inte säga emot. Får jag säga hej då till Anna? Viskade hon. Föreståndarinnan svarade snabbt. Nej, skynda dig. Lila tog sina slitna skor och följde efter den stränga kvinnan. De gick genom kalla korridorer. Lila hörde andra barn vakna, men hon såg inte någon av sina vänner. Inne på kontoret satt en främmande kvinna. Hon hade mörka kläder, håret stramt uppsatt och ögon som såg ut som is. Kvinnan reste sig långsamt. Du är Lila? Frågade hon utan att le. Lila nickade tyst. Föreståndarinnan gav henne en väska med Lilas få ägodelar. God morgon, Madame Vassell, sa hon till den främmande kvinnan. Madame Vassell tittade på Lila. Kom, sa hon enkelt och öppnade dörren. Lila följde henne ut, ner för trapporna, ut från barnhemmet. Hon såg aldrig tillbaka. Hennes hjärta bultade hårt. Staden utanför var grå och kall. De gick igenom smala gator tills de kom fram till ett stort gammalt hus. Inuti var det mörkt med tunga möbler och slitna mattor. Madame Vassell visade henne till ett litet rum på vinden. Sängen var hård, fönstret lite trasigt. Du städar, diskar och hjälper mig varje dag, sa Madame Vassell. Ingen lathet, inget gnäll. Lila var hungrig och frusen. På kvällen fick hon en tallrik tunn soppa och lite bröd. Hon försökte äta långsamt, men maten var snart slut. Under natten kunde hon inte sova. Hon tänkte på Anna och de andra barnen. Hon ville gråta, men hon visste att någon kunde höra. Dagen efter började arbetet. Lila tvättade golv, bar vatten och städade. Madame Vassell följde henne med blicken nästan hela tiden. Om Lila gjorde ett misstag blev hon snabbt tillsagd. Är du så långsam alltid? Sa Madame Vassell kallt. Lila svarade aldrig. Varje dag var likadan. Ingen frågade efter henne, ingen kom förbi huset. Lila tänkte ibland att hon bara var en skugga. Madame Vassell såg till att ingen annan visste varför flickan bodde där. Dagarna blev längre för Lila. Varje morgon vaknade hon innan solen gick upp för att börja städa Madame Vassells stora hus. Venerna på hennes små händer blev röda av kallt vatten. Rörelserna blev mekaniska. Ibland kände hon sig osynlig. Men på torsdagar, när Madame Vassell gick ut för att handla, vågade Lila vila en stund i köket. I trappan hördes mjuka steg. Dörren öppnades på glänt och en kvinna kikade in. Hon hade blommigt förkläde och ett varmt leende. Det var Madame Olga från huset bredvid. Hej lilla vän, viskade hon. Är du hungrig? Lila nickade försiktigt. Olga öppnade sin väska och tog fram ett litet paket. I paketet låg ett stycke kaka. Lukten spred sig i rummet.
Lila smakade försiktigt, som om kakan kunde försvinna när som helst. Olga satt bredvid henne på pallen. Hon strök Lila över håret och tittade milt på henne. Du påminner mig om min dotter när hon var liten, sa hon. Lila vågade fråga, får jag träffa henne någon gång? Olga log sorgset. Hon bor långt borta nu, men du får gärna prata med mig när du vill. Varje vecka försökte Olga titta in, alltid när Madame Vassell var borta. Hon lämnade kvar små saker, ibland en mjuk sjal, ibland ett äpple eller en varm filt. Lila gömde sakerna noggrant uppe på vinden under sängen. Om Madame Vassell hade hittat dem hade hon blivit arg. När regnet slog mot rutan och vinden tjöt i skorstenen mindes lila Olgas vänliga ord. Du är stark. Du ska klara allt. Hennes hjärta värmdes av de små gåvorna. Lila började le ibland, även om det bara var när ingen såg på. Olgas besök blev det bästa med hela veckan. När Lila städade tänkte hon ofta, nästa torsdag kanske Olga kommer igen. Och då vågade hon stå emot tystnaden. En kväll låg en lapp gömd bland brödskivorna. Du är inte ensam. Jag ser dig. En kväll när Lila sopade i hallen hörde hon höga röster från trädgården. Hon stannade till. Det var Madame Vassell och grannkvinnan från nummer 18. Rösterna blev starkare. Du vet att det du gjorde är olagligt, sa grannkvinnan argt. Sluta, du vet ingenting. Barnet har det bra, svarade Madame Vassell. Lila stod stel bakom dörren. Hon höll andan och hjärtat slog snabbt. Olagligt? Vilket barn? Kunde det handla om henne? Hon lyssnade vidare. Om någon får reda på hur du skaffade henne kommer du ångra dig, väste grannkvinnan. Madame Vassell tystnade. Lila kunde höra hennes snabba andetag. Lila backade långsamt bort. Hon tog sig upp på vinden, gömde sig under filten och försökte förstå orden. Senare på kvällen vågade hon fråga Olga. När Olga knackade försiktigt på köksdörren öppnade Lila och viskade. Är det sant? Är jag olagligt här? Olga tvekade länge. Hon satte sig bredvid Lila och höll hennes hand. Det har alltid varit ett hemligt prat i staden, började Olga tyst. Jag var här den natten de hämtade dig från barnhemmet. Madame Vassell betalade pengar, men ingen fick veta. Lila kände hur marken rörde sig under henne. Vet du något om mina riktiga föräldrar? Olga skakade på huvudet. Nej, hjärtat. Men du var bara ett litet spädbarn. Ingen visste var du kom ifrån. Tårar rann ner för Lila kinder. Varför berättade ingen för mig? Olga såg på henne med sorg. Madame Vassell ville ha dig för att arbeta. Hon har aldrig älskat dig på riktigt, Lila. Tankar snurrade i Lila huvud. Plötsligt kände hon sig lätt. Om ingen älskade henne där, varför skulle hon stanna längre? Hon kunde skapa ett nytt liv någon annanstans. Någonstans där det fanns värme. Nästa dag gömde Lila några kläder i en väska. Hon tog de små gåvorna från Olga, sjalen, äpplet, lappen med orden. Hon gömde väskan bakom vedboden. Varje natt låg hon och drömde om havet. Hon tänkte, om jag springer iväg, kanske jag hittar någon som vill ha mig. En natt hördes Madame Vassells steg i hallen. Då gömde sig Lila och höll andan. I mörkret slöt hon handen runt lappen från Olga och viskade. Du är inte ensam, jag ser dig.
Lila vaknade tidigt innan solen gick upp. Hennes hjärta slog snabbt. Hon tog sin lilla väska, smög ned för trappan utan ljud och öppnade försiktigt dörren. Staden sov fortfarande. Hon andades in den friska luften och gick snabbt mot hamnen. Vattnet låg stilla. Flera båtar svajade vid kajen. Lila kände sig fri men också rädd. Hon visste inte vart hon skulle gå. Hon satte sig på en bänk och såg på männen som lastade fisk och rep på en stor segelbåt. Efter en stund reste Lila sig och gick närmare båtarna. En kvinna med rufsigt hår och varma ögon såg henne. Hon hade en stor blå tröja och skrattade högt åt något. "Behöver du hjälp, lilla vän?" frågade kvinnan. Lila nickade. "Jag letar efter arbete", sa hon tyst. Kvinnan såg på henne allvarligt. "Vad heter du?" "Lila." Snart kom 2 andra personer fram, en man och en ung pojke. De log mot Lila och kvinnan presenterade sig. "Jag heter Lea Morin. Det här är min man Pierre och vår son Luc." Pierre såg frågande ut. "Kan du arbeta på sjön?" frågade han. Lila tvekade. "Jag kan laga mat och städa", svarade hon. Lea lade en hand på Lila axel. "Det behöver vi verkligen. Vi är borta i många dagar när vi fiskar. Behöver du någonstans att sova?" Lila nickade igen. Hennes ögon blev blanka av tårar. Lea böjde sig ned och kramade henne mjukt. "Hos oss är du säker. Kom ombord och vila." De tog med Lila till sin båt. Kajutan var liten men varm. Luc visade hennes koj och gav henne en filt. På kvällen lagade Lila soppa åt hela familjen. Lea och Pierre skrattade ofta och Luc visade henne hur man knyter rep på båten. Lila var tyst i början, men när Lea tackade henne för maten vågade hon le. De följande dagarna arbetade Lila hårt. Hon sopade däck, hjälpte till med fiskenät och lagade enkel mat. Pierre lärde henne att ro en liten båt och Lea berättade historier om havet. Lila började skratta igen. Ibland glömde hon sina sorger. En kväll satt de alla på däck. Solen gick ned och havet blev orange. Lea såg på Lila. "Du är som en dotter för oss nu. Vi är glada att du är här." Lila kände värmen från elden och familjen omkring sig. Hjärtat bultade mjukt. Kanske hade hon hittat sitt hem nu. När natten föll skrev Lila i sin lilla bok: "Jag är inte ensam längre. Jag är älskad." Sen somnade hon med ett leende, omsluten av havets lugn och en ny familjs kärlek.